Marika Lagerkrantz som är ordförande i KLYS, välkomna upp, och Katarina Jönsson Norling, ordförande i Konstnärernas Riksorganisation. Välkomna. Hej! Vad spännande eftermiddag vi kommer att få idag. KLYS, för er som inte vet, är en samlad röst för Sveriges kulturskapare. Och där finns Teaterförbundet, Journalistförbundet, Författarförbundet, Svenska tecknare, Dramatikerförbundet och inte minst med flera. Vi är 14 olika organisationer, ungefär 30 000 medlemmar. Och KRO, Konstnärernas Riksorganisation, är en av dem. Jag kommer alldeles nyss från tyska valet. Och Angela Merkel sitter kvar trots att hon sa "Wir schaffen das", vi klarar det. Det är klart att det har märkts i hennes kristdemokratiska parti, där många har nu lämnat partiet och valt AfD, Alternativ för Deutschland, speciellt i det gamla Östtyskland. Och den här frågan som vi ska diskutera idag, den präglar debatten över hela Europa, eller över hela världen kan man säga. Världen ser förändras i en hisnande takt. När jag var liten sa man att vi byter kultur ungefär vart hundrade år. Nu är vi väl uppe i vart annat skulle jag tro. Så det är klart att det är väldigt många frågor som vi måste ställa oss och diskutera. Och konsten står i centrum av dessa frågor. Och vårt land har inte traditionellt alltid hållit konstens och konstnärerna, kulturskaparnas fana högt. Men nu har vi fått många som har kommit hit, som kommer från länder där konsten och kulturen har hållits högt sedan årtusenden. Och det här projektet är KLYS väldigt stolta över att ha varit med att föra. Och vi som representerar alla konstområden, vi ser det här som en pilot. Och bildkonstnärerna är de första som har drivit det här. Och där lämnar jag över ordet till Katarina Jönsson Norling, ordförande för KRO. Ja, hej, tack så mycket för det. Det är jättekul att stå här, och särskilt tillsammans med KLYS som har varit en möjliggörare för det här projektet, att vi driver det tillsammans. Men vi driver det också tillsammans med Svenska tecknare, fotograferna och illustratörcentrum inom bild- och formområdet. Och det är därför det heter Konsten att delta av bild och form. Och projektet går ju tillbaks kanske 10-15 år. Det kommer Ola Elin berätta mer om så småningom. Startade i Norrköping men håller på att sprida sig ut över landet, vilket är ofantligt roligt. Och det... I Nyköping. Ola korrigerar sig. Det som projektet går ut på, som är så roligt, som ju knyter an till det Marika nämnde också, det kopplar ju samman våra medlemmar, konstnärerna, de yrkesutövande kulturskaparna, med de som är födda i andra länder och som har andra erfarenheter av yrket, för ett ömsesidigt utbyte. Och det här sker på en nivå konstnär-konstnär emellan, som gör att det känns så meningsfullt för de som deltar i projektet. Så det här kommer vi få många olika inspel på under dagen, och ni kommer när ni går härifrån veta mer om projektet Konst och delta. Kanske också hur ni själva kommer kunna delta så småningom på ett eller annat sätt. Ni har ju många olika erfarenheter, ni som sitter här i publiken, vet jag. Så det är väldigt roligt att ni är här. Det filmas. Det här kommer att läggas ut på en YouTube-kanal i vår regi så småningom. Så ni vet om att det här filmas. Ska se vad ni ska säga. Postkod. Ja, förstås. Postkodlotteriet som har finansierat det här är ju vi väldigt tacksamma för, att ni ser och förstår vikten av att få finansiering på ett sådant här projekt. Vi hoppas vi ska kunna lösa så småningom och få in en långsiktig finansiering, för det här är ju någonting som vi ser kommer behövas på lång sikt i vårt samhälle. Det är ingen övergående fluga, utan det här behöver vi jobba in för allas vårt bästa på sikt. Och